Kraften i ett rep. Ett exempel med en lampa upphängd i två rep från ett tak. Här har vi en schematisk bild av en lampa som hänger i två stycken rep på det här viset från ett tak. Repen de bildar en vinkel till taket som jag kallar för fi-grader. Om vi säger att lampan väger 5 kg och att vinkeln mellan repen och taket är 20 grader. Hur stor kan då kraften i ett av repen vara? Ja, den kraft vi känner, det är tyngdkraften. Tyngdkraften fg den är lika med massan gånger tyngdaccelerationen, m gånger g. Jag väljer att lägga den kraften uppe vid repen för vi ska rita ett vektordiagram. Motkraften, den lägger jag här och kallar för f upp och den är då lika med minus mg eftersom den är motriktad. Om vi då bara är intresserade av storleken på kraften så är ju storleken på f upp också mg. Men det finns ju inget rep som håller upp lampan rakt upp utan det är ju, repen är ju riktade åt sidorna så det är ju genom repen då som vi har krafterna. Det betyder att vi måste dela upp den här uppåtkraften i två komposanter på det här viset. Och Hur vet jag då hur stora de här ska vara? Jag ritar en hjälplinje och sen så parallellförflyttar jag en av krafterna till slutet av den andra och då ser jag att summan av de båda krafterna i de båda repen de bildar den resulterande uppåtkraften. Vi ser också att uppåtkraften delas mitt itu av hjälplinjen. Finken mellan hjälplinjen och en av krafterna i repen den är lika stor som den mellan repet och taket. I vårt fall då 20 grader. Vi har uppåtkraften Mg och tyngdkraften Mg. Den sträckan av kraften som vi har här, den är då hälften av den hela kraften. Och jag tar inte med minustecknet nu då för att jag bara är intresserad av storleken på kraften. Den är mg delat med 2. Vi ser då att vi har fått en rätvinklig triangel där hypotenusan det är kraften i repet. Den motstående kateten det är mg delat med 2 och vinkeln är då fi. Om vi lyfter ur den här rätvinkliga triangeln och titta på den speciellt. Ja, vi ser att den motstående sidan, motstående kateten är mg delat med 2, vinkeln är fi och hypotenusan är då kraften i repet. Vi tittar på en rätvinklig triangel mer generellt och ser då att ja, sidorna a, b, c och vinkeln fi så kan vi skriva en formel som är att b, den motstående kateten, det är hypotenusan c multiplicerat med sinusvärdet för vinkeln fi. Alltså den motstående kateten är lika med hypotenusan c multiplicerat med sinusvärdet för vinkeln fi. Om vi då sätter in våra symboler, våra beteckningar i den här formeln. Då får vi detta. mg delat med 2 ska vara lika med hypotenusan f-rep multiplicerat med sinus för vinkeln fi. Eftersom vi är intresserade av kraften i repet då ska vi dividera med sinus för fi på båda sidor. På det här sättet och då får vi att f-rep, kraften i repet, det är mg delat med 2 delat med sinus för vinkeln. Det här kan vi skriva om för att få det lite snyggare på det här sättet. Det är alltså samma sak som står här. Då har vi alltså kommit fram till att kraften i repet kan skrivas med det här uttrycket mg delat med 2 gånger sinus för fi. Om vi då sätter in våra värden, massan den är 5 kg, tyngdaccelerationen det är 9,82 m sekund kvadrat. Och så har vi 2 och så har vi sinus för 20 grader eftersom jag har valt att vinkeln fi ska vara 20 grader. Beräknar vi detta så får vi att kraften i repet är ungefär 71,78 Newton. Lampans tyngd, den är cirka 49 Newton för mg, massan gånger tyngdaccelerationen är då 5 gånger 9,82 vilket blir ungefär 49 Newton. Krafterna i varje rep är cirka 72 Newton. Vi har alltså 72 Newton i det högra repet och 72 Newton i det vänstra repet. Om vi tittar på detta i form av en graf. Den här funktionen, kraften i repet är lika med 5 gånger 9,82 att med 2 gånger sinus för en vinkel. I den här funktionen så är vinkeln fi vår variabel. Det betyder att x-axeln här är vårt värde fi, alltså antal grader. och y-axeln, ja det är kraften i repet. Det finns ett maxvärde för fi, nämligen 90 grader. Om vi tittar på lampan här igen om vi tänker oss att båda repen hänger lodrätt rakt ner. Ja då fördelas ju kraften eh, i två rep och det som fördelas är ju då tyngdkraften i de här två. Tyngdkraften ligger på ungefär 49 Newton och har vi då 90 grader, alltså att repen hänger rakt ner, ja då kommer ett rep att eh, eh, ha en kraft på 24,55 Newton. Vi kallar detta för definitionsmängd nämligen att vinkeln fi den kan vara 90 grader eller mindre. Den kan alltså vara lika med 90 grader eller mindre. Men den måste vara större än 0 grader. För vad händer om vi sätter in sinus för 0 grader här? Ja, sinus 0 det är lika med 0 och då får vi 0 i nämnaren vilket inte är definierat. Det betyder att vinkeln kan aldrig bli noll. Och tittar vi på den här grafen så ser vi att ju mindre vinkeln är mellan tak och rep desto större blir kraften i repet. Och Vi kan se att den stiger dramatiskt ju mindre vinkeln blir. Och Det betyder också att den kommer aldrig att komma fram till noll utan när vinkeln går mot noll, att den närmar sig noll, ja då kommer kraften i repet att närma sig oändligheten. I vårt exempel så valde jag att fi ska vara 20 grader och då ser vi att då befinner vi oss här och då är då kraften i repet ungefär 72 N. Skulle vi göra vinkeln ytterligare lite mindre så ser vi att ganska snabbt så når vi över 80 Newton och så småningom däröver.